Stabilt kvartal. Tredje kvartalet, även normalt sett inte, ja, vi lever ju i en säsongsmiljö, så att tredje kvartalet brukar normalt sett vara ett, så vi kallar ett mellankvartal, inte på något sätt det sämsta, men heller inte det bästa. Men i år så, jag ska också säga att vi har en ganska god förutsägbarhet i vår business, det har vi väl alltid haft. Och i år här nu så har vi lyckats att leverera enligt våra egna förväntningar, enligt den planen som vi faktiskt har lagt sedan tidigare då. Och det är ju supertrevligt, superkul. Och de som är involverade från vår sida då, alltså framförallt kanske supply då som har de största utmaningarna då, har ju lyckats på ett föredömligt sätt. Så att jätteglada. Ska jag läsa det som att ni har fått leverans, ni har kunnat mota leveranssvårigheter och få era komponenter i tid huvudsakligen? Ja, men så är det. Det är ju längre ledtider, men det handlar ju om planering då. Så att, och det är precis där de har lyckats. Så att, även om ledtiderna är längre så drabbar det så att säga inte slutkund då, utan vi får iväg grejerna när det är tänkt då. Det blir lite mer lagerbindning och sådana här saker, men vi hanterar det väl, absolut. Jag noterade att orderboken ligger på nästan 1 miljard nu, rekord om jag tolkar det rätt. Kan ni leverera på den ändå, trots de här utmaningarna? Och hur viktigt är det här? Hur ser du på utsikterna framåt? Vi är ju lite, ska vi kalla det lite rabiata när det kommer till orderbok. För att komma in i vår orderbok så är det några kriterier som ska uppfyllas. Och det ena är ju att vi kan orderbekräfta. Och orderbekräftar vi, då tror vi på det. Och det andra är ju då givetvis att kunden betalar sitt förskott då, helt enkelt. Så att vi har ju fler ordrar än vad som finns i vår orderbok. Och det är väl de som vi framförallt får jobba med då, för att se till att vi kan orderbekräfta och släppa på. Men de som ligger där, absolut. De är med i planen. Apropå order, vi har stått och pratat här i studion lite grann om smittspridning i Europa. Jag vet att ni är stora i Sverige, stora i Europa också och att ni försöker expandera i Nordamerika. Kan du ge mig lite känsla för er geografi? Var växer ni? Vad ser du potentialen? Kul fråga. Man kan väl säga så här att vi ligger på goda plus 30 i tillväxt om man tittar Sverige, Norden exklusive Sverige och Europa. Där vi kanske då, och det är bra tal så att det är vi jättenöjda med självklart, men där vi kanske sticker ut nu, det är det vi kallar övriga världen. Och övriga världen för oss, det är ju framförallt Nordamerika. Och där vi då egentligen, vi får lägga en multipel på kanske då 4, 4,5 för att se den tillväxten. Som vi har startat där. Det är klart att det är låga nivåer, men det är fortsatt så att det är definitivt i rätt riktning och så som vi vill se det. Apropå smittoutbrott, förra året var ju, eller det gångna året har ju varit väldigt gynnsamt för er. Många vill ha båt när man inte kan göra så mycket annat. Har du någon reflektion kring framtiden? Vad önskar man sig? Finns det en kluvenhet hos dig? Gynnas du av fortsatt spridning eller vill du se en normalisering av ekonomin om man tittar ur ett nimbusperspektiv, försäljning och Ja. orderbok? Jag förstår. Ja, definitivt normalisering. Alltså den här pandemin då, det är väl lite sådär allmänt vedertaget att vi skulle på något sätt vara några vinnare på pandemin. Men isolerat Norden, ja då kan du se sådana effekter. Alltså exempelvis lagernivåer är ju, lagren ute hos handlarna är ju tomma. Det är klart att det är ju den här pandemin som accelererar den här underliggande hemestertrenden då som vi har haft under ganska många år innan pandemin. Men i stort så är ju pandemin ingenting man vill befinna sig, utan vi tror ju mer på de här underliggande faktorerna. Att just outdoor-aktiviteterna, vi gör ju jobbet givetvis nu när vi uppdaterar, vilket vi gör årligen då, affärsplanen då, med omvärldsanalysen. Och det är ju ingen tvekan om att outdoor-aktiviteterna, alltså fritidssektorn, fortsätter ju växa. Och det gynnar ju givetvis oss också då, och vår beskärda del. Så att den är viktigare än att det skulle vara någon slags pandemi, eller till och med tvärtom då. Så att pandemin är negativ. Det förhindrar oss egentligen att kunna kliva på då.